eller MU-avtalet, alltså det avtalet som styr ersättningen till konstnärer på, i offentliga lokaler, att inte ens offentliga myndigheter levde upp till det. Ja, men då är det ju under all kritik, förstår du hur långt det har gått då? när inte ens staten betalar rätt. Eller blir inte mer upprörda? Jag blev så upprörd. För det. Alltså jag tänkte, det här kan ju inte vara sant. Att inte ens staten sköter sig. Det visar väl om något hur långt ni är på hierarkin konsten. Alltså bara som ett konkret exempel. Du ser att det är viktigt. Man kan ju tänka att det är viktigt också att det ska finnas konstnärer för nästa generation. Och nästa generation så måste det finnas några som kan ägnas åt konsten. Men vi kanske hinner återkomma. Ja, för annars blir det ju inga fantastiska högskolor, ingenting. Jag skulle lite vilja ändå den här bilden vi ger av att det är så smalt och det är så få intresserade för bildkonst. Så är det ju faktiskt inte det. För vi har ju siffror på att det är väldigt många som går på våra museer. Som faktiskt, nu kan jag inte siffrorna utan till tyvärr. Men det är fler än som går på och tittar på hockey och fotboll tillsammans som besöker våra museer. Och man kan jobba ut en liten sväng på en konstrunda. Och även på den nivån så är det fullt med folk som går och tittar på konst. Och de stora museerna drar mängder både i Sverige och utomlands. Så det, jag vill faktiskt dementera att det är så litet och smalt. Det är, ja, nej, men det är en sak att det är många som går och som tar del av konst. Men det är en helt annan sak. Har de konstnärer som hänger, har de fått betalt för sitt arbete? Nej. Hur sliter de? Ja. Alltså, vad jobbar de med tre andra jobb samtidigt? Absolut inte emot dig där. Nej, så, nej, men alltså, och vi ser fram emot handlingsprogrammet som vi håller på att ta fram tillsammans. Eller MU-avtalet. Alltså det avtalet som styr ersättningen till konstnärer på, i offentliga lokaler, att inte ens offentliga myndigheter levde upp till det. Ja, men då är det ju under all kritik, förstår du hur långt det har gått då? när inte ens staten betalar rätt. Eller blir inte mer upprörda? Jag blev så upprörd. För det. Alltså jag tänkte, det här kan ju inte vara sant. Att inte ens staten sköter sig. Det visar väl om något. Hur långt ni är på hierarkin konsten. Alltså bara som ett konkret exempel. Du ser att det är viktigt. Man kan ju tänka att det är viktigt också att det ska finnas konstnärer för nästa generation. Och nästa generation så måste det finnas några som kan ägnas åt konsten. Men vi kanske hinner återkomma. Ja, för annars blir det ju inga fantastiska högskolor, ingenting. Jag skulle lite vilja ändå den här bilden vi ger av att det är så smalt och det är så få intresserade för bildkonst. Så är det ju faktiskt inte det, för vi har ju siffror på att det är väldigt många som går på våra museer, som faktiskt, nu kan jag inte siffrorna utan till tyvärr, men det är fler än som går på och tittar på hockey och fotboll tillsammans som besöker våra museer. Och man kan jobba ut en liten sväng på en konstrunda, och även på den nivån så är det fullt med folk som går och tittar på konst. Och de stora museerna drar mängder både i Sverige och utomlands. Så det, Jag vill faktiskt dementera att det är så litet och smalt. Det är, ja, nej, men det är en sak att det är många som går och som tar del av konst. Men det är en helt annan sak. Har de konstnärer som hänger, har de fått betalt för sitt arbete? Nej. Hur sliter de? Ja. Alltså, vad jobbar de med tre andra jobb samtidigt? Ja. Absolut inte emot dig där. Nej. Nej, men alltså, och vi ser fram emot handlingsprogrammet som vi håller på att ta fram tillsammans. Eller MU-avtalet. Alltså det avtalet som styr ersättningen till konstnärer på, i offentliga lokaler, att inte ens offentliga myndigheter levde upp till det. Ja, men då är det ju under all kritik, förstår du hur långt det har gått då? när inte ens staten betalar rätt. Eller blir inte mer upprörda? Jag blev så upprörd. För det. Alltså jag tänkte, det här kan ju inte vara sant. Att inte ens staten sköter sig. Det visar väl om något. Hur långt ni är på hierarkin konsten. Alltså bara som ett konkret exempel. Du ser att det är viktigt. Man kan ju tänka att det är viktigt också att det ska finnas konstnärer för nästa generation. Och nästa generation så måste det finnas några som kan ägnas åt konsten. Men vi kanske hinner återkomma. Ja, för annars blir det ju inga fantastiska högskolor, ingenting. Jag skulle lite vilja ändå den här bilden vi ger av att det är så smalt och det är så få intresserade för bildkonst. Så är det ju faktiskt inte det, för vi har ju siffror på att det är väldigt många som går på våra museer, som faktiskt, nu kan jag inte siffrorna utan till tyvärr, men det är fler än som går på och tittar på hockey och fotboll tillsammans som besöker våra museer. Och man kan jobba ut en liten sväng på en konstrunda, och även på den nivån så är det fullt med folk som går och tittar på konst. Och de stora museerna drar mängder både i Sverige och utomlands. Så det,
Jag vill faktiskt dementera att det är så litet och smalt. Ja. Nej, men det är en sak att det är många som går och som tar del av konst, men det är en helt annan sak. Har de konstnärer som hänger, har de fått betalt för sitt arbete? Nej. Hur sliter de? Ja. Alltså, vad jobbar de med tre andra jobb samtidigt? Eller? Absolut inte emot dig där. Nej, men alltså. Och vi ser fram emot handlingsprogrammet som vi håller på att ta fram tillsammans.